Ja, det är väl allt fiske ju. Från havsfiske till bäckmet om man säger. Det är det roligaste jag vet förut. Egentligen har hållit på med så på fritiden i alla fall. Vad är det som är roligast med fiske? Ja. Och vilket, finns det något som är bättre än annat? Det tror jag inte. Allt fiske är roligt. Och vad som är riktigt... Ja, det är svårt att förklara med tjusningen i fiske egentligen. Det är en viss spänning med det. Man går väl alltid och drömmer med den stora. Det är, och så är, jag vet, det är inte alltid viktigt att få fiske heller egentligen. Det är rakt bara roligt att få fiske. Komma sig ut lite igen då.